Carla mag ons komen weer terug tussen bonken. Ja, vi sitter i messen sammen med skiparna Carla Magnus, Magnus Johansen. Og Magnus, tid har haft en brudseljant i år. Jo, ja, vi da, så vi da vil ut jo i Anna Vik, vi da vet jo en 5-7 spål. De slik var på, men det vil kranka vel, og man røyner nære det her, så blir det en tur på slutt. 50.000 pund i dag? Ja. Hva slår det da? Det bare større opps. Bare større opps? Ja, ja. Hva spiller de for oppsa? Det var ikke... Det var ikke slett. Det var ikke som at trådarna finner ut ut i det, men... Han är rullig att spjatter. Hvis man kastar en morgon och man läcker och drar att han är en sån. Du kan inte bli en där på slutet. Det är en gott släga. Det är gott släga, syns. Ja, ja. Det är det enda sen jag får grabba en kammar, känner jag. Vad kostar det matcher vi är? Jag vet inte, jag tror inte man. Det krävs en man att 3-3 sekund. Det var ju, ja. Magnus, när fanns det städer? Du vill råka mig för att städa att han brukar växa. Han syr nog släcka vind och vikant. Så råka mig för att städa. Tid får väl han att gå och förtjäna sig på sjura? Det vill jag utan, ja. Vi är lugna fighters som har sin mänster. Hur ser vi, nu standa till vi dör och för framman och sådana grejer. Hur ser tid vi för vi dör och då? Det är så att det är rockvitt att vi kommer att mangla det här vi har. Så vi måste kunna förrätta. Så vi gräver allt sommar så rockvitt att vi kommer att mangla det här. Vi har checkt akkurat upp och det är det här i minkar vi 5%. Det är super skäligt att vi ska vi snälla och minkar det här. Är det skäligt? Nej, jag vet inte. Fiskebröjningar normalt är till att det tar som fiskar upp så har vi tråd och skott och minkar 20%. Och tar som fiskar upp så har vi snäll och skott och minkar 30%. Så det må vi ha en skräck. Ja, förlant. Hur kvätt hälter du annars om till Rache som är nu att man antlar att möjligen man tar sig om tillfångestjalt och tillfångestbo och vad var det? Man blir arbetsdrapp. Ja, det är inte kylad nakro. Det var ju så att man fiskar med, så ska man bara renna åt annat för att ta ut dem. Man var ju de vänner med den nästa där kommer vi. Ja. Magnus, tid i här var ju när man kan säga att det var en gamla båt, baden, kan man säga. Det är tempelbaden. Och kröven ju där är rättligt sträng till utrörbaden och sådana. Är det att sopa att det kan ha liv upp till sig kröven, ja? Jo, ja, det är gruvliga tropet, ja. Man ska fylla kött och kröven och nu får jag landa, nu kommer man bara skriva, nu ska det vara åt till detta här och det är sådana kompojer som kan uppfyllas. Det tar gamla tröd i ödas vi. Faktiskt ska du ha en utdrappad idé så klarar du inte sådant hur man har tält och en printar om året. Det är nästan av gördet. Ja, det var det. Ja. Det är nästan av gördet. Du går se hur manskapen bor, hade du varit där som med männer vi skiftat i dessa drull? Ja, det är ju överhuvud att vara där som med männer. Ja. Var det unga män också nu? Nej, det är bara tillkomna män. Tillkomna män? Ja. Hur tillkom i det? Det är lika om trotsjör. Trotsjör? Ja. Nej. Det var som där enkla årskadis. Årskadis? Ja. Magnus, tack för att vi kunde hitta det och vara ombord. Det är på innan vi hörde. Det är alltid välkomna.